Hallå, hallå. Finns Göran där? Är det någon kille på linjen? Ja, ja. Är det du som kallas Clark Gable? Ja, visst. Finns det ingen annan? Jag kallas även Clark Gable. Göran? Lägg av, det finns ingen Göran. Hallå. Varifrån är du? Jönköping. Ska du till Fridhemsplan ikväll? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag lovade att jag skulle göra den här lilla sketchen. Ja, men den är autentisk. Så du behöver inte be om ursäkt. Nej, men det är väldigt, de väldigt viktigt. Ja, det gjorde ni. Ni ska, tack snälla för att ni skrattade lite grann. Mm. Det här är alltså autentiskt samtal på heta linjen. Detta fenomen som var så stort för 30 år sedan så kulminerade det. Och som nu kanske inte riktigt är så stort. Välkomna hit ska jag säga till Nils Olander som är intendent på Tekniska museet. Tack. Och Magnus Eriksson som forskar i interaktionsdesign. Yes. Om vi börjar med att ta oss 30 år tillbaka i tiden och förklara lite grann vad som hände på Fridhemsplan idag för 30 år sedan. Mm. Alltså det som hände var att folk som hade använt Hitalinen hade börjat bestämt träff med varandra. Jag tänkte att man ville träffa dem som man hade pratat med. Mm. Av någon anledning så då fredagskvällen 17 september för 30 år sedan så kommer det hur många ungdomar som helst till Fridhemsplan. Det kommer över 1000 ungdomar dit. Och det här får liksom, ja, de samlas där vid tunnelbanan och polisen och media får nys på det här på något sätt, kommer dit. Och från polisens sida så blir man lite chockad över det här för att man aldrig liksom sett 1000 ungdomar som bara står där samlade. De har inga banderoller, inga plakat. De demonstrerar inte för någonting eller mot någonting. De ser heller inte ut som några liksom kriminella ungdomsgäng som ska ut och slåss eller någonting. Mm. Men man tar ändå det säkra för det osäkra och går in och ska skingra massan. Trots att de inte gjort någonting. De står bara och pratar. Men... ja. Så helt enkelt polisen går in med liksom hundar och batonger och ska liksom få bort ungdomarna som svarar med att kasta sten, flaskor och så här. Så att det blir det som kallas heta linjen upploppet sen i tidningarna efteråt. Och det blir en ganska stor grej. Det blir väldigt stora nyheter, framsidor. Det står liksom heta linjen fans slogs med polisen. Om man nu kan vara fan till heta linjen. Men man måste ju bara förklara vad heta linjen är för någonting för de som inte var med. Alltså, för att, då är det ju så här att man ringde man nummer som inte någon använde så låg de i vila. Och då fick man liksom upplysningen, pip, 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 tag 90120 för besked. Mm. Och det var liksom en sak som hade infört det här med talsvar som det hette, var lite modernt då, 1982. Och egentligen liksom så ringde man på såna här gamla apparater, ni vet. Om man säger i början på 1900-talet så slog man... Man lärde sig de här grejerna, ni vet. Man lyfte, då sa det pip. Då vet man, nu ska jag slå mitt nummer. Och så slog man sitt nummer. Och då sa det pip, pip. Då vet man att nu ska någon svara. Eller sa det pip, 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 pip. Då är det upptaget. Och det här liksom la man till för att det skulle bli lite lättare för telefonisttjejerna som liksom tog hand om de här samtalen. Då la man in den här extra bland de här grejerna. Ni vet. Det här är ju elektromagnetism som liksom snurrar i alla Televerkets hus i Stockholm, Göteborg och Malmö som liksom... Jag känner att du får lite feeling här nu, Nils. Men det som hände för oss som satt på andra sidan luren... Nej, grejen är ju då att när... Då fick man här informationen. Var det två som ringde så kunde de höra varandra samtidigt. Så då kunde de säga under tiden du sa pip, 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 tag 901. Hej, då kom den här Göran och allihopa. Då kom de på... Och problemet uppstår när en tredje person ringer. För då kan den höra samtalet. Och man får i Televerket aldrig höra andra samtal. Det är illegalt. Vad betydde heta linjen på den tiden för oss? Ja. Alltså det, jag tror man får tänka så här, på den här tiden fanns inte internet. Nej. Så att det här var egentligen det enda sättet man kunde liksom kommunicera med okända människor. Och dessutom utan att avslöja hela sin identitet så att säga. Alltså man kan ju träffa sina skolkamrater eller träffa folk på stan och sånt. Men här kan man liksom prata med okända människor och man kan, liksom, man kan ju föreställa sig att man är någon annan eller man kan... Mm. Utveckla sidor av sin identitet som man inte kunde göra annars. Men tror ni att det här... Alltså är det hårdare att säga att det här var den tidens Twitter?
Twitter och chattar och bloggar och Facebook. Alltså för att det här förbjöds, det var illegalt, det förbjuds. Och sen säger Televerket, men herregud, de betalar ingenting när de ringde de här samtalen. För det var gratis, det var ingen egentligen. Ja, just det. Då sa de, vi inför ett system där man får betala för samtalen istället. Va? Och då ringde man, det öppnade en månad senare då. Och så ringde man, och då liksom var det 50 000 människor om dagen som ringde. Så som du sa, rektorerna sa, heta linjen i den här organiserade formen, som är lite kul, det får inte ske under skoltid, för att då går barnen inte till skolan eller de håller på och ringer samtal hela tiden. Va? Ja. Så att det är lite kul på det sättet. Och då kommer en begränsning som är viktig, för att när man inför de här grejerna då, det nya systemet, då säger man att det är max 5 personer som får tala med varandra i 5 minuter. Precis, sen klipps man och så kommer nästa. Liksom. Så att... Ja, just det. Så vad som är kul, det är ju då att teknikhistorien består inte bara av uppfinningar, den består av vad folk gör med grejerna. Misstagen, hur man brukar och hur man missbrukar tekniken. Det är det som för utvecklingen framåt tillsammans med tekniken. Och det är den historien som du ska skriva. Jag känner att det finns en kille med kroppsspråk här inne. Vad har det betytt att heta linjen, Magnus? Ja, alltså, jag tycker det är intressant att man kan se att när den officiella heta linjen kommer, så kan man se att det är liksom som en övergång från nästan ett samhälle till ett annat. Alltså, det som är ganska slående är att alla blir så chockerade över att ungdomar har ett socialt behov som inte uppfylls av samhället. Inte av, ja, det finns skolgårdar, fritidsgårdar, idrottsklubbar och så vidare. Men ändå vill de något mer. Och det är vi ju alldeles på det klara med just nu. Idag, det här är en sån ifrån det, på 90-talet då ringde man i organiserad form. Ja, nu kommer de börja slåss här. Vi måste släppa in Lelle. Kan vi inte fråga